Välkommen allihopa till Becker Gaming HD. Jag hade tänkt att visa lite när jag kör GTA online och FIFA Ultimate Team, massa pack openings och wagers och sånt. Ja, det här kommer bli mitt första videoklipp och välkommen till min YouTube-kanal. Jag kör bara lite med Ronaldo för att jag ska visa mina skills med, men ni förstår. Jag kommer lägga upp en video imorgon där jag kör my new team, en showa mitt nya lag liksom. Okej, för 4 mil, ja, men ha det så gott så länge. Ses vi, peace.